Lektion 1. Tapetsering av möbler. Har du funderat på att tapetsera om den där gamla stolen? Ja, det gjorde jag. Det är ett bra sätt att uppdatera utseendet på möbler. Exakt. Det kan göra stor skillnad utan att behöva köpa nya delar. Jag älskar tanken på att ge gamla möbler ett fräscht nytt liv. Dessutom kan du välja tyger som matchar din nuvarande inredning perfekt. Det är sant. Det är som att skräddarsy dina möbler för att passa din stil. Jag undrar om det finns några lokala verkstäder för omstoppning. Det skulle vara kul. Att lära sig en ny färdighet samtidigt som man är kreativ låter bra. Låt oss titta på det tillsammans. Det kan bli ett givande projekt. Lektion 2. Gymrutin. Perfekt. Hur ofta tänker du gå till gymmet? Jag siktar på minst 3 gånger i veckan för att hålla mig konsekvent. Det låter som en gedigen plan. Konsekvens är nyckeln till att se resultat. Exakt. Jag vill bygga en rutin som jag kan behålla över tid. Har du funderat på vilken typ av träning du ska fokusera på? Ja, jag skulle vilja blanda konditionsträning med lite styrketräning för balans. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper dig att bygga uthållighet och tona muskler. Jag ser fram emot att komma igång och följa mina framsteg på vägen. Låt oss sätta upp några mål tillsammans för att hålla varandra motiverade. Lektion 3. Bärplockning. Vi hade så roligt att plocka vilda björnbär under vår vandring. De där läckra kakorna och pajerna vi gjorde efteråt var så värda det. Absolut. Det finns inget som färska bär i en efterrätt. Jag älskar hur sötman i björnbären verkligen lyser igenom. Och det bästa är att vi valde dem själva. Ja. Det gör att godsakerna känns ännu mer speciella. Jag kan inte vänta med att göra det igen nästa säsong. Jag också. Vi borde utforska fler vandringsleder efter andra vilda frukter. Det är en fantastisk idé. Det blir ett äventyr varje gång. Lektion 4. Fitnessrutin. Jag brukar börja mitt träningspass med 10 minuters stretching för att värma upp. Det är ett smart tillvägagångssätt. Stretching är så viktigt för att förebygga skador. Exakt. Efter det tränar jag konditionsträning i cirka 30 minuter. Det låter som en fast rutin. Vilken typ av konditionsträning föredrar du? Jag tycker om att springa på löpbandet, men jag blandar mig med cykling ibland också. Stor variation. Det håller saker intressant och arbetar olika muskler. Helt klart. Jag tycker att det hjälper mig att hålla motivationen uppe när jag biter upp det. Jag håller med. Det är trevligt att ha olika alternativ för att hålla dina träningspass fräscha. Hur är det med dig? Hur ser din träningsrutin ut? Lektion 5. Festinbjudningar. Det låter bra. Ska vi bjuda in alla till sammankomsten? Säker. Låt oss skicka ut inbjudningarna den här veckan. Jag kan skapa en lista över alla vi vill bjuda in. Perfekt.
Jag hjälper till med formuleringen av inbjudningarna. Fantastisk! Vi bör göra det klart om datum och plats. Ja. Och vi bör nämna om de behöver ta med något. Bra idé! Det hjälper alla att förbereda sig för evenemanget. Jag är glad att se alla tillsammans igen. Jag också. Det kommer att bli en rolig tid att komma ikapp med alla. Lektion 6. Utcheckningsarrangemang. Ja, det kan vi ordna åt dig. Vilken tid vill du checka ut? Jag föredrar en sen utcheckning om möjligt. Det borde inte vara ett problem. Vad sägs om 13:00? Det fungerar perfekt. Det ger mig tid att packa utan att rusa. Stor. Jag kommer att anteckna det i din bokning. Tack. Jag uppskattar verkligen flexibiliteten. Det är vårt nöje. Vi vill säkerställa att du har en bekväm vistelse. Jag ser fram emot mitt besök. Du kommer att trivas. Vi ser till att allt är klart för dig. Lektion 7. Hälsosammare alternativ. Jag har försökt hitta hälsosammare alternativ i min kost på sistone. Det är ett jättebra mål. Vilka förändringar överväger du? Jag funderar på att ersätta sockerhaltiga mellanmål med frukt och nötter. Det är ett smart val. Har du testat några nya recept? Ja, jag gjorde en quinoa-sallad som var uppfriskande och mättande. Det låter läckert. Det är fantastiskt att utforska nya hälsosamma alternativ. Jag vill också lägga till mer grönsaker i mina måltider. Det är viktigt. Har du funderat på att laga mat? Jag har. Det kan spara tid och hjälpa mig att hålla mig till min hälsosamma kostplan. Lektion 8. Internationell rätt och politik. Jag har läst om hur vissa frågor förblir ett brott mot internationell rätt. Ja, och det krävs ofta politiska lösningar för att lösa dem. Vilka tror du är de största utmaningarna för att ta itu med dessa frågor? Politisk vilja och samarbete mellan nationer är avgörande faktorer. Det är frustrerande när länder prioriterar sina intressen framför globala avtal. Absolut. Internationell diplomati spelar en viktig roll i dessa situationer. Hur kan opinionen påverka politiska beslut i dessa frågor? Stark offentlig opinionsbildning kan pressa regeringar att vidta åtgärder. Det är sant. Medvetenhet och utbildning är nyckeln till att främja förändring. Lektion 9. Beslutsfattande och ansvar. Jag har funderat på hur beslut påverkar vårt ansvar på arbetsplatsen. Det är ett intressant perspektiv. Vad menar du med det? Ledare måste ifrågasätta kriterierna för att bedöma sitt ansvar. Exakt. Tydliga riktlinjer kan bidra till att säkerställa ansvarsskyldighet. Hur kan vi förbättra våra beslutsprocesser inom teamet? Att uppmuntra olika åsikter kan leda till mer välgrundade beslut. Det låter fördelaktigt. Ska vi också sätta tydliga förväntningar på våra roller? Absolut. Tydlighet hjälper alla att förstå sitt ansvar bättre.
Jag kommer att föreslå en teamworkshopp om detta ämne för att förbättra våra beslutsfattande färdigheter. Lektion 10. Strandaktiviteter. Det är fantastiska strandaktiviteter. Låt oss planera en resa snart. Ja. Jag kan inte vänta med att koppla av i havet och njuta av lite sol. Exakt. Vi bör inkludera några strandpromenader och bad i vår resplan. Det låter perfekt. Jag älskar känslan av sand mellan tårna. Jag också. Det är så uppfriskande att ta en promenad längs stranden. Och vi kan ta med en picknick att njuta av medan vi är där. Bra idé. Det kommer att göra dagen ännu roligare. Låt oss kolla vädret för de bästa dagarna att gå. Bra plan. Jag är exalterad över att fly till stranden. Lektion 11. Hitta rätt passform. Ja, det gör vi. Låt mig visa dig några alternativ. Dessa är lätta och perfekta för sommaren. Jag tror att jag redan hittat mitt favoritpar. Det är häftigt. Komfort är nyckeln när du väljer skor. Absolut. Jag vill ha något jag kan ha på mig hela dagen utan obehag. Exakt. Låt oss se till att de passar bra innan vi bestämmer oss. Bra idé. Jag ska prova dem och se hur de känns. Jag är spännande att se vilka du väljer. Tack. Att hitta rätt passform gör hela skillnaden. Lektion 12. Måltidsingredienser. Vilka ingredienser kommer in i min måltid ikväll? Jag är spänd på att få veta. Smaken är så mycket bättre än vad du hittar på en restaurang. Hemlagad mat är det bästa. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är något speciellt med att laga mat med färska råvaror. Ja, och jag har använt lokala råvaror, vilket förhöjer smakerna och stödjer vårt samhälle. Det är fantastiskt. Att veta var ingredienserna kommer ifrån gör en måltid ännu roligare. Absolut. Dessutom kan laga mat tillsammans vara en rolig och sammanhållande upplevelse. Jag kan inte vänta med att se vad du har förberett. Jag är säker på att det kommer att bli jättegott. Låt oss komma igång. Jag tror att du kommer att älska de smaker vi ska skapa tillsammans. Jag ser fram emot att njuta av varje tugga av vårt hemgjorda mästerverk. Lektion 13. God vila. Definitivt är jag här i några dagar, så det gäller att få vila ordentligt. Det är sant. Vila är viktigt, särskilt när du har ett späckat schema framför dig. Rätt. Jag vill se till att jag är pigg inför alla aktiviteter vi har planerat. Och det är lätt att förbise vila när det finns så mycket att se och göra. Exakt. Jag tror att en god natts sömn hjälper mig att njuta av allt mer. Låt oss se till att balansera vår tid mellan att utforska och koppla av. Bra idé. Kanske kan vi schemalägga lite stillestånd mellan våra äventyr. Jag är helt för det. Lite avkoppling kan göra hela skillnaden. Absolut. När allt kommer omkring handlar det om att njuta av upplevelsen, inte bara att rusa igenom den. Lektion 14. Community College Experience.
Jag har läst om institutioner som ligger något mellan en högskola och ett universitet. Det är intressant. Vad är syftet med den här typen av institutioner? De erbjuder ofta en blandning av yrkesutbildning och akademiska kurser. Det låter fördelaktigt. Det ger eleverna fler valmöjligheter för sin utbildning. Exakt. Denna typ av institution är vanlig i många länder. Jag kan se hur det skulle tillgodose olika inlärningsstilar och mål. Ja. Det låter eleverna fokusera på praktiska färdigheter samtidigt som de förbereder sig för vidare utbildning. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper till att överbrygga klyftan mellan gymnasiet och universitetet. Jag tycker att fler platser borde överväga denna modell för utbildning. Lektion 15. Shakespeares visdom. I den stora krigspjäsen av Shakespeare säger Henry V att det finns en själ av godhet i saker. Det är ett djupt citat. Vad tror du att det betyder? Jag tror att det tyder på att det finns hopp även i svåra situationer. Absolut. Att hitta godhet kan hjälpa oss att navigera i tuffa tider. Det är en påminnelse om att leta efter den ljusa sidan, oavsett omständigheterna. Ja, och det perspektivet kan verkligen förändra hur vi möter utmaningar. Shakespeare hade ett sätt att fånga djupa sanningar i sina verk. Hans pjäser är fortfarande relevanta än idag, tycker du inte? Definitivt. De ger insikter i människans natur och motståndskraft. Lektion 16. Pösttid. Jag har upptäckt att produktiviteten verkligen förbättras när jag tar regelbundna pauser. Absolut. Jag ställer in påminnelser om att ta pauser under mitt arbete också. Det hjälper att gå undan en stund och rensa tankarna. Exakt. Jag känner mig pigg och redo att ta mig an fler uppgifter efteråt. Har du någon favoritaktivitet du gör under dina raster? Jag gillar att ta en kort promenad eller göra några sträckor för att få energi. Det låter bra. Jag kanske testar stretching nästa gång. Du borde. Det hjälper verkligen att lindra spänningar i kroppen. Dessutom ger det dig en chans att andas och återställa fokus. Lektion 17. Shopping för familjen. Jag brukar gå och handla varje vecka för att köpa mat till min familj. Det är smart. Får du en kundvagn från framsidan av butiken? Ja, jag tar en vagn och skjuter den runt gångarna. Det gör det lättare att bära allt, eller hur? Definitivt. Jag får plats med så mycket mer i en vagn än att bara bära väskor. Vilken typ av mat brukar du köpa? Jag försöker få en blandning av färsk frukt, grönsaker och häftklamrar i skafferiet. Det låter balanserat. Planerar du dina måltider i förväg? Det gör jag. Det hjälper mig att veta vad jag ska köpa och minskar svinnet. Lektion 18. Hitta transport. Beroende på avståndet bestämmer jag ofta om jag ska ta buss eller tåg. Hur brukar du ta reda på vilken du ska ta? Jag kollar appen för kollektivtrafik på min telefon för de bästa alternativen. Det är bekvämt. Föredrar du det ena framför det andra? Jag gillar tåg för längre sträckor,
De är oftast snabbare. Det är vettigt. Bussar är dock bra för kortare resor. Exakt. Dessutom stannar de ofta närmare min destination. Har du några tips för att navigera kollektivt? Kontrollera alltid schemat och planera framåt. Det sparar mycket tid. Lektion 19. Bilrörelse. Har du någonsin tänkt på hur en bil rör sig? Ja. Det är fascinerande hur svängrörelsen i en axel ansluter till hjulen. Rätt. När hjulen snurrar rör sig bilen framåt. Det är fantastiskt hur alla delar fungerar sömlöst tillsammans. Exakt. Motorn driver axeln och allt är synk. Vet du hur många komponenter som är involverade i denna process? Det finns en hel del, som transmissionen och drivaxeln. Var och en spelar en avgörande roll i bilens rörelse, eller hur? Absolut. Det är ett lysande system av mekanik på jobbet. Lektion 20. Puls och rörelse. Har du märkt hur din puls ökar med rörelse? Ja, det är intressant hur våra kroppar reagerar på aktivitet. Exakt. Vad kan jag lära mig mer om detta fenomen? Du kan kolla online-resurser eller besöka ett lokalt bibliotek. Det är en bra idé. Jag är nyfiken på hur träning påverkar vår hälsa. Det finns gott om artiklar och böcker om fitness och hälsa. Jag ska börja leta efter några rekommendationer idag. Stor. Att förstå våra kroppar kan motivera oss att hålla oss aktiva. Absolut. Kunskap är ett kraftfullt verktyg för en hälsosam livsstil. Lektion 21. Skydda jorden. Det är avgörande att vi utbildar andra om att skydda jorden. Absolut. Många människor inser inte hur små handlingar kan göra skillnad. Ja, även enkla förändringar i dagliga vanor kan ha stor inverkan. Vad är några sätt vi kan marknadsföra detta budskap? Vi kan anordna städningsevenemang eller workshops. Det låter som en fantastisk idé. Att engagera samhället är nyckeln. Vi kan också använda sociala medier för att sprida medvetenhet. Exakt. Att dela information online når en bredare publik. Tillsammans kan vi inspirera fler människor att ta hand om vår planet. Lektion 22. Flygplatsnätverk. Om du försöker ansluta till Wi-Fi på flygplatsen är det ganska enkelt. Ja, gå bara till enhetens inställningar och välj flygplatsnätverket. Exakt. När du väl är ansluten är det enkelt att surfa online. Använder du ofta flygplatsens Wi-Fi när du reser? Det gör jag. Det är användbart för att kontrollera flygstatus och e-postmeddelanden. Helt klart. Se bara till att använda ett VPN för säkerhet. Bra poäng. Säkerhet är viktigt när man använder offentliga nätverk. Jag påminner alltid mina vänner om att vara försiktiga på nätet. Det är bra att hålla kontakten samtidigt som du är smart när det gäller säkerhet. Lektion 23. Shoppingupplevelse.
Jag gick till ett varuhus i närheten nyligen. Åh, verkligen. Hur var upplevelsen? De hade ett stort urval av föremål, vilket var spännande. Det låter kul. Hittade du något speciellt? Ja, jag plockade upp några saker som jag har behövt ett tag. Det är alltid tillfredsställande att hitta det du letar efter. Definitivt. Dessutom älskar jag att utforska nya produkter. Shopping kan vara ett så trevligt sätt att tillbringa dagen. Jag håller med. Det är ännu bättre när du hittar bra erbjudanden. Lektion 24. Stadsbesök. Vilka städer har du besökt hittills? Jag har varit i New York, Chicago och London. Det är fantastiska platser. Var och en har sin egen unika atmosfär. Absolut. New York är så levande och full av energi. Och Chicago har så vacker arkitektur och en rik historia. Ja. London erbjuder en blandning av moderna och traditionella upplevelser. Det låter som att du har haft några otroliga äventyr. Det har jag verkligen. Att resa öppnar dina ögon för nya kulturer. Jag hoppas kunna besöka dessa städer någon gång och utforska dem också. Lektion 25. Håll dig i form. Att hålla sig i form kan vara ett fantastiskt sätt att släppa loss och njuta av livet. Absolut. Jag älskar att testa nya aktiviteter för att hålla mig aktiv. Vad tycker du om att göra för att hålla dig i form? Jag tycker verkligen om att dansa. Det är ett roligt sätt att träna. Det låter som en viskning. Jag ska definitivt ge det ett försök. Du borde. Det är ett bra sätt att uttrycka sig själv och hålla sig frisk. Jag uppskattar din uppmuntran. Vi kanske kan dansa tillsammans någon gång. Jag skulle älska det. Det skulle vara så roligt att dela den erfarenheten. Låt oss planera ett danspass snart. Lektion 26. Valutaväxling. Jag hörde att du planerar att resa till Japan snart. Ja, det är jag. Självklart måste jag växla lite valuta. Vilket belopp igen skulle du vilja växla? Jag tror att jag börjar med cirka 10 000 yen för mina initiala utgifter. Det låter som en bra början. Har du kollat växelkurserna? Det gjorde jag, och de verkar ganska gynnsamma just nu. Stor. Det är alltid smart att hålla ett öga på dessa priser. Absolut. Jag vill vara säker på att jag får det bästa erbjudandet. Behöver du hjälp med att hitta ett bra utbytesställe är det bara att höra av sig. Lektion 27. Historiska perspektiv. Det är fascinerande hur folk såg på guld förr i tiden. Ja, vissa indianer trodde att guld måste vara mat för européer. Exakt. Det visar hur olika kulturer tolkar värde. Det är tråkigt att tänka på att människor dödades på grund av sådana missförstånd. Det är sant, och många underbara konstverk smältes ner också. De försvunna skatterna berättar så mycket om historia och kultur. Det gör de verkligen.
Det är viktigt att lära sig av de tidigare misstagen. Absolut. Att förstå historien hjälper oss att undvika att upprepa den. Låt oss dela denna kunskap med andra för att uppmuntra medvetenhet. Lektion 28. Ursäkter och hjälp. Jag hoppas att allt är bra med din rumssituation. Jag ber om ursäkt för det. Det var inte min avsikt att orsaka några problem. Inga bekymmer. Jag tar med en hårtork till ditt rum omedelbart. Tack. Jag uppskattar verkligen ditt snabba svar. Det är inga problem alls. Jag vill se till att du är bekväm. Din hjälp betyder mycket för mig. Tack igen. Naturligtvis. Om du behöver något mer, bara låt mig veta. Jag ska. Det är trevligt att veta att jag har ditt stöd här. Alltid glad att hjälpa till. Njut av resten av din vistelse. Lektion 29. Samhällsstöd. Jag har tänkt på sjukhusen och sjuka barn i vårt område. Ja, och hur vi tillsammans kan ta itu med miljöhänsyn. Exakt. Gemenskapsmatchande bidrag kan verkligen hjälpa uppsökande insatser. Det är en fantastisk idé. Vi bör föreslå en plan för samhället. Jag håller med. Det är viktigt att stödja både hälsa och miljö. Vi skulle kunna anordna evenemang för att öka medvetenheten och pengar. Bra förslag. Det skulle engagera fler människor i vår sak. Låt oss börja brainstorma idéer för vårt uppsökande program. Jag är spänd på att se hur vi kan göra skillnad tillsammans. Lektion 30. Population Insight. Visste du att London har cirka 12 miljoner människor? Ja, och omgivningarna innehåller flera miljoner till. Det är otroligt hur tättbefolkat det är, särskilt i stadens centrum. Absolut. London var den första staden i den moderna världen som nådde denna storlek. Det måste vara utmanande att hantera en så stor befolkning. Definitivt. Stadsplanering spelar en stor roll för att upprätthålla ordningen. Jag skulle älska att lära mig mer om hur de hanterar transporter och resurser. Det skulle vara intressant. Det finns så många faktorer att ta hänsyn till. Låt oss utforska detta ämne ytterligare. Det kan leda till bra diskussioner.